nästan 10 000 olika arter. Men det lyssnar jag också samt. Och jag tänkte att vi tillsammans skulle titta närmare på några av dem. Deras färgprakt tillsammans med de gärna skugga gör det inte svårt att hissa sig till när en papegoja är i närheten. Det är för det om fåglar skickar. Perro, ¿qué mara? ¿Ah? Perro te. Ode. Hasta vi gra perro te. Den starka näbben är ett bra verktyg, både vid klättring, men också för att ta sig in i svårt komplimat såsom fröer. Andi pe, te nu andi pe. Wow. De får ett stadigt grepp runt kvistar och grenar med de papegojtypiska fötterna som har två tår riktat framåt och två bakåt. Det är lätt att lyckas på ett skrekfulla sätt och förmåga att härma det mänskliga språket. Populariteten är en stor anledning till att vara vaksam om man skulle vilja skaffa en fågel. Då det ofta fångas in både vuxna individer och plundras bo för att säljas på svarta marknader. Kine? Bir daha fugal zaman geldi. Amına özle kerege. Orada o rights kendi ben. O kya? O pişe aap hal debe. O rights usa saja di uthe ho san. De skarpa vändningarna och hejdlösa loparna kan skapas tack vare den långa kvarten. Vi välkomnar harrisvågen Keno!
igen från att jaga både farliga och svåråtkomliga byten. Tillsammans i flock hjälps de åt att hålla spaning från höga kaktusar och jaga föda spridandes på marken. Högre kaktusurker. Slagverk hörs den stora fågeln på Sydafrikas slätter. Det är stora fåglar. En långt ifrån kräsen fågel med stor aptit och otrolig nyfikenhet. Nu gäller det att ni stoppat undan allt ätbart, för vi ska få träffa våra marknadsårsfåglar Batuli och Teku. Vara med dig. Skarpa vändningarna och hejdlösa loparna kan skapas tillfördigt av loppen. Med cirkulerande rörelser rör sig falken högre och högre upp i luften för att sedan dyka ner på sitt huvud. Mina damer och herrar, alla barn, låt mig presentera slagfalken Mary. Vänta. Flygande båtar.
starka luftmotståndet har de korta ben och en hård fjäderdräkt. Slagfalken är en medelstor falk som kan dyka upp till 250 km i timmen. Gud, att det är dyngdaget jag bor. Ja, jo, jag går på gul. För att undgå upptäckt i sin jakt genom luften har deras fjäderdräkt en ljus undersida. Eller jag kan inte trots att det är en falk. Vi tackar mig. Tack. Mami, vi pila. Bara fågel är nabla. Jag är glad att ni alla är här idag, så vi får möjlighet att dela vår passion för djur och natur. Det finns mycket vi tillsammans kan göra för att bidra till en mer hållbar värld. Här på Kolmården kan vi göra något så enkelt som att hantera flaskor i några av våra platser. Pengarna går då oavkortat till de olika räddningsprojekt som Kolmården Foundation stödjer, bland annat räddningsprojektet för marknadsförsvården. Och med det vill vi alldeles strax tacka för oss och önska er en fantastisk dag här på Kolmårdens djurpark. Vi kommer att finnas kvar för frågor, men först vill givetvis våra befjädrade vänner ge er ett sista tack. Ge hoppet! Luft under vingarna!